Mando Diao från Borlänge har av många kallats Sveriges bästa osignade band. Och kanske är de det, de är i varje fall osignade. De har nu släppt en 9-spårsdemo som de vill att folk ska föra. Here's another one out on Trojan. Ni har släppt en liten skiva här som ni spelat in själva, lite en studio med. Ja. Vad är vi hör på den då? Ja, ni hör en massa låtar som vi har skrivit under de här två åren vi har hållit på. Eller vi har skrivit jävligt mycket mer, men vi har sålat bort några. Tycker vi några är tråkiga. Det här är de som vi tycker är mest roliga. Och det är de som är bäst. Det är ett par listet och lite utfyllnad. Vi kör rock'n'roll, allt vad vi har kör vi rock'n'roll. Och det vi har i blodet, det är genuin pop och vackra kärleksmelodier. Så kombinerar vi de två, då blir det helt otroligt. Vårt budskap egentligen är att skippa det med budskap i låtar, alltså, för det funkar inte. Alltså. En låt är en kick på 2 minuter och det hinner inte ta in någon budskap i det. Utan politik och rock, det är helt sjukt. Just att blanda erotik och politik. Det går inte. Du har inte en chans att hinna med. Liksom. För det är väl kärlek. Det är det enda du kan fånga med rock'n'roll. Och oftast våra texter, så vi skriver, vi hittar på låtsas engelska, sjunger dem på låtsas engelska så långt du kan. Ända tills vi måste skriva en text. Och gör vi något av orden, och inte vet jag om det är konst. Om någon kallar det konst, så kanske det är konst. De banden jag lyssnar på mest, det är Dylan och det är Beatles och Kings. Och vi har Small Faces, vi är lika bra. Och jag försöker vara så objektiv som möjligt. Varje morgon vaknar jag och kollar mig själv och testar mig själv och spelar igenom låtarna. Och vi är lika bra.